Hejsan, jag heter Anna Gabrielle Frisell och var med i Sikta mot stjärnorna 1996. Och då hade jag gjort Lill-Babs i en show på Sandvik. Som var rätt, det funkar rätt bra, för jag kunde förställa rösten så jag kunde gå ner och säga så här, vad trevligt att det var här med den här publiken ikväll och sånt. Så tänkte jag, ja, jag ska köra Lill-Babs. Jag var inte största fan av Lill-Babs, men jag kunde härma henne. Och det var ju det där programmet gick ut på. Sen var ju, tror jag, GP där också precis när jag hade sökt. Så då gjorde de en intervju med mig i lunchrummet där i Jonsered. Och det var ju jättekul, tyckte jag. För då fick jag ju komma i tidningar också. Man var ju sån där linslus liksom, och ville synas överallt och sådär. Ja. Det är nog för många av oss som har varit med, kan jag tänka mig. Wannabes. På den tiden. Det var väl just det jag visste. Jag tar alltid miste. Är vårt tjej som jag, inte någon skulle kunna ramla i en galen tunna med samma matflask som jag. Sen var det ju då, så körde man det där. Och så vann jag ju inte. Och det är så kul att se, för jag kommer så väl ihåg. Så jag hade verkligen hoppats på att jag skulle vinna. Så jag har tänkt flera gånger efteråt så här, om jag hade tagit leva livet och kanske hade vunnit. Men det är så, när man står där så här, och så ska de berätta, så är det så här, ja, vad roligt, Kurt Cobain var. Fast inuti så bara, wow, jätteledsen liksom. Vad som är snett blir bara värre, bara jag får vara med. Ta till exempel den här som ju faktiskt inte är den som jag trodde att det faktiskt var. Ett förlåt kan det gå bra. Dagen efter det sändes så var det bokmässa i Göteborg. Men så såg jag ju att hon var där, och då så... Så började jag liksom prata med några av dem som var runt henne, så bara, hej, jag undrar om jag bara kan få hälsa på henne, sa jag, för att jag gjorde henne i Sikta mot stjärnorna igår kväll, som gick på tv igår kväll. Åh, är det du, sa de då, så här, ja, vänta, hon vill nog jättegärna träffa dig, för hon kom inte på middagen igår, för hon skulle sitta hemma på hotellrummet och se på dig. Så då fick jag komma in, och så jag har ett foto hemma när vi sitter tillsammans där. Naturligtvis på galen dag är jag vårt tjej som jag. Jag gjorde jättemycket Lill-Babs jobb efter. Men genom att förställa rösten så, för det kunde ju vara, om jag gjorde hela det där paketet, det var ju 25 minuters show där jag både pratade och sjöng och liksom körde då. Det slet ju enormt. Det var ju på slutet på Cabaret Lorensberg. Jag kom ju liksom inte upp på mina låtar som jag skulle sjunga, så där. Det var jobbigt. Men då la jag mer eller mindre av, och sen började jag ju sjunga i dansband. Och då fick jag ju sån här in-air. Och då behövde man ju aldrig överanstränga sig. Så att jag liksom sjöng bort de där knutarna, så jag har inte haft några problem sen. Ingen gör bort sig som jag. Hey!